Hej och välkomna till Söndrums kyrka och helgmålsandakt denna helgen, första söndagen i fastan. Vi börjar med att be. Och Gud, du som utgav din son i oro och ångest och lät honom bli prövad, hjälp oss att följa honom så att vi i kraften från hans lidande och seger kan motstå ondskans alla angrepp. Genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Vi ska så få lyssna till dagens evangelietext. Den är hämtad från Matteus evangeliets fjärde kapitel, verserna 1-11. Jesus fördes av anden ut i öknen för att sättas på prov av djävulen. När han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till slut hungrig. Då kom frestaren och sa till honom: om du är Guds son, så befall att de här stenarna blir bröd. Jesus svarade: det står skrivet, människan ska inte leva bara av bröd, utan av varje ord som utgår ur Guds mun. Sedan tog djävulen honom med sig till den heliga staden och ställde honom högst uppe på tempelmuren och sade: om du är Guds son, så kasta dig ner. Det står ju skrivet, han ska befalla sina änglar, och de ska bära dig på sina händer så att du inte stöter foten mot någon sten. Jesus sa det till honom: det står också skrivet, du ska inte sätta Herren, din Gud, på prov. Nu tog djävulen honom med sig upp på ett mycket högt berg och visade honom alla riken i världen och deras härlighet och sade: allt detta ska jag ge dig om du faller ner och tillber mig. Då sa Jesus till honom: gå din väg, Satan. Det står ju skrivet, Herren din Gud ska du tillbe och endast honom ska du dyrka. Då lät djävulen honom vara, och änglarna kom fram och betjänade honom. Även vi möter prövning i livet. Och det är inte alltid vi människor kan välja så som Jesus gjorde. Vi får helt enkelt acceptera prövningens tid. Men Jesus är med oss och visar oss att där i slutet så väntar glädjen att få bli betjänade av Guds änglar. Herren är med oss, och det får vi bära med oss in vidare i denna tid av fasta. Så får vi tillsammans be den bön som vår Herre Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, dina makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn.
Amen.